Är du en Shopify butiksägare som använder postnordtjänster för att skicka dina produkter? Tar det mycket ansträngning att skriva ut postnordetiketter för varje beställning? Vill du erbjuda alternativet om låta kunderna hämta sina beställningar på sitt lokala postkontor? Flag in Hype har den perfekta Shopify fist applikationen för dig som gör allt det här möjligt. Denna app automatiserar processen och skriver ut hundratals etiketter utan att behöva kopiera och klistra in varje pakets detaljer. Den hanterar förfrågningen som Var är mitt paket? från många kunder genom att automatiskt skicka Postnord sändningsinformation till kunderna. Med den här appen så kan du erbjuda möjligheten till självplock för dina kunder på närliggande Postnord servicepunkter. Dessutom så effektiviserar den din orderhanteringsprocess genom att helt enkelt skriva ut packlistor, frakt, returetiketter, fakturor och många andra funktioner. Appen börjar på 9 dollar per månad och levereras med 14 dagars gratis provperiod samt första förstaklassig kundsupport. Så vad väntar du på? Prova plugin Hives Shopify Shipping App redan idag.